en mans hela öde det beror på hur flickorna de bor. Ja, det är sant, och vi håller på till dess att vi får en bra adress. Kommer du väl ihåg när vi möttes på galej dina första år till mig? Bor du hemma hos din mamma eller följer du med mig? Alla frågar mig detsamma och jag svarar alltid nej. Du har principer och jag begriper, de passar oss två. Fast man inte bor hos mamma är det lika bra ändå. Farorna lurar och mig är mig bedrar vid vartenda steg man tar. Därför det gäller att akta sig minsan så man inte trampar fel. Varje kväll är jag rädd för att jag ska bli förledd och få änglavingens ved. Bor du hemma hos din mamma eller följer du med mig? Alla frågar mig detsamma och jag svarar alltid nej. Det mig bedårar och jag förstår att vi gör oss vi två. Fast man inte bor hos mamma är det lika bra ändå. Mig har du som i en liten ask min vän när det gäller kärleken. För att vara säker så tror jag att jag dock stänger till den askens lås. Jag ikväll bjuder dig all den trohet som jag har, och vad ger du mig för svar? Bor du hemma hos din mamma eller följer du med mig? Ja, jag bor gör väl detsamma, alltid finns det rum hos dig. Du ger mig ledsen, du är adressen jag hälsar nog på. Fast man inte bor hos mamma är det lika bra ändå.